Så ja, då är jag tillbaka med en ny lektion om partikelverb. Vi är på verbet sätta och jag har två exempel här på första bilden. Sätta fast och sätta av. Och jag pratar också lite om här bredvid om ordföljd. Och jag har många nya exempel och givetvis såklart skriver jag också exempelmeningar så att ni kan se hur vi kan använda partikelverben. Om ni tycker om mina filmer, gilla och skriv något snällt. Jag blir superglad och det hjälper min kanal jättemycket. Så utan fler fördröjningar så sätter vi igång och tittar på första partikelverbet. Men om ni inte vet vad ett partikelverb är så lägger jag ett litet kort längst uppe i hörnet. Klicka på det för jag förklarar vad ett partikelverb är i min första film. Men om ni redan vet, då går vi vidare. Vårt första partikelverb är sätta av. Och sätta av har två olika betydelser beroende på vilken situation. Vi har sätta av ett som betyder spara pengar. Och sen sätta av nummer två betyder gå iväg snabbt. Så exempel kan vara jag sätter av pengar till en bil. Det betyder att jag sparar pengar varje månad för att jag vill köpa en bil. Jag sparar pengar till en bil. Jag sätter av betoning på partikeln pengar till en bil. Jag sparar pengar till en bil. Mannen satte av efter den vackra kvinnan som gick förbi honom. Mannen såg en vacker kvinna och han gick iväg snabbt efter henne. Han följde efter henne. Så han gick iväg snabbt. Han följde efter kvinnan snabbt. Här har vi exempel med ordföljd med partikelverb. Jag har två exempel med sätta av. Ett där vi börjar med subjekt i fundamentet. Jag har satt av 2000 kronor i månaden. Och sen andra exemplet, det är omvänd ordföljd när vi börjar med tid i fundamentet. Och jag har också ett satsadverbial, förmodligen, troligen, jag tror, det är ganska så hög sannolikhet betyder det. Så i morse satte pojken förmodligen av mot stationen. Han gick snabbt iväg mot stationen i morse. Så se här hur om vi har rak ordföljd med jag har och sen har vi satt av att vi har då verb och partikel tillsammans. Men om vi börjar med tid då är verb 1 och partikeln separerade. Vi går vidare. Vi har sätta fast. Att sätta fast någon, det betyder att ta någon till fånga. Att fånga någon. Och här är polisen som satte fast tjuven. De fångade tjuven och satte handklovar på honom. Sätta fast någon. Sätta in. Sätta in, man pratar om att sätta in pengar på banken, man placerar pengar på banken, man tar sina pengar och så har man dem på ett bankkonto.
man sparar där, man sätter in varje månad. Om du jobbar så sätter din arbetsgivare in lönen på ditt konto varje månad. Exempel, när jag säljer min bil tänker jag sätta in pengarna som jag tjänar när jag säljer bilen på banken. Sätta ner betyder sänka priset på en vara. Att sänka priset. Motsatsen är att höja, sänka, sätta ner. Exempelmening. Vet du att H&M har satt ner priset på sina jackor med 50%? Man kan också säga att den här jackan är nersatt med 50%. Man förstår att jackan är nersatt. De har satt ner jackorna med 50%. Man förstår att det är priset som de har sänkt. Vi har sätta på, betyder två saker. Vi kan sätta på TVn, sätta på diskmaskinen, sätta på torktumlaren, sätta på fläkten. Alla elektriska apparater, när man startar dem, så använder man sätta på. Men man kan också sätta på sig kläder. Och det betyder ta på sig kläder. Sätta på. Jag ska bara sätta på mig ett par mjukare och skönare byxor när jag kommer hem från jobbet. Så exempel 1. Kan du sätta på TVn? Nyheterna börjar nu. Det betyder, kan du starta TVn? För nyheterna börjar nu. Nummer 2. Sätt på dig kläderna så att vi kan köra till IKEA. Det är pappan som säger till sin pojke att ta på dig kläderna nu. Klä på dig dina kläder. Så sätt på dig kläderna, ta på dig kläderna, klä på dig kläderna. Vi kan säga tre olika sätt med kläder. Vi har sätta sig in i. Att sätta sig in i någonting betyder att man ska försöka anstränga sig. Man gör så mycket man kan för att förstå ordentligt någonting. Det är ju samma att man ska lära sig något om något. Exempel. Det är viktigt att du sätter dig in i alla lagar och regler som gäller när du ska starta ett eget företag. Ett annat exempel, din kollega är sjuk eller din kollega på jobbet ska resa nästa vecka. Han har andra arbetsuppgifter. Du kan bara lite vad din kollega gör på jobbet. Så då måste du sätta dig in i hans eller hennes arbetsuppgifter. Du kan fråga din arbetskollega, hej, kan du visa mig hur du gör detta? Kan du visa mig? Kan du förklara? Kan du berätta dina arbetsuppgifter? Då sätter du dig in i hans arbetsuppgifter. Du lär dig helt enkelt och försöker förstå något. Okej. Vi har sätta upp. Och sätta upp något, till exempel att man sätter upp en tavla, där, alltså man kan hänga upp en tavla, man kan också sätta upp en tavla eller att man sätter upp en hylla på väggen. Det betyder att man fäster något på väggen. Man kanske använder en skruvmejsel, man borrar och sen skruvar man och fäster en hylla eller man fäster en tavla på väggen. Man sätter upp en hylla. Och Erik sätter upp nya hyllor på väggen. Sätta upp. Men de här partikelverben,
vilka är vanliga och vilka är ovanliga. Så de vi använder mest är ju sätta på kläder, sätta på tv. Vi kan sätta upp saker på väggarna, tavlor, hyllor, skåp. Det är vanligt att affärerna sätter ner priserna på kläder, på mat. Polisen sätter fast tjuvar. Och sen kan man också sätta in pengar på sitt konto, sätta in pengar på banken. De är de vanliga vardagliga. Och de ovanliga som inte är så vanliga, det är att man sätter sig in i något eller att man sätter av pengar. Det betyder ju spara, att man sparar pengar. Så här har ni förhoppningsvis lärt er några nya partikelverb, hur man använder dem och vilka som är vanliga och mer ovanliga. Det var allt för den här lektionen. Vi ses i nästa film. Ha det bra. Ciao!